Tjena allihopa, det här är Rasmus Ej och idag så tänker jag bara säga lite info om det blir förlåt, men i alla fall så nu laddar jag upp en till video som inte är alls långt ifrån min speedpaint, men jag ville berätta en sak, ändå ingenting att göra så jag kan lägga upp den här. Men i alla fall så på förra videon så gjorde jag en den här fula saken. Ja, den är inte snygg alls. Inte alls. Och ljug inte för mig i kommentarerna som på förra. Tack Stompas för att du sa att den var snygg, men jag tycker den inte är snygg utan. Men... ja, jag ska göra fler såna här och. Jag har en sån här liten ritbok och hur man säger så här som jag kan göra lite saker i också. Och hemma hos min mamma, där har jag grejer så jag kan göra videos hela tiden nästan. Jag har en dator, jag har pennor, jag har allting liksom som behövs liksom, och en filmkamera till mig också. Men i alla fall, det som jag tänkte säga i den här videon är att om jag får 50 subs, då tänker jag göra en special. Och det tänker inte vara någonting jag tänker inte äta någonting, för det, jag hatar verkligen den här mackan. Fy fan, verkligen. I alla fall så. Ja, om jag får 50 subs, då tänker jag göra en video som... hur säger man? Kanske en tävling. Eller så kommer jag spela 10 spel som jag aldrig spelat förut. Och 5 stycken av dem kanske kommer vara skräckspel. Och 5 stycken kommer vara vanliga spel som jag inte spelat förut. Så om ni vill, jag kommer skriva min 2 stycken kommentarer i description, jag tänker skriva 2 stycken kommentarer i den här videon. Och ska det stå, vad heter det, tävling och 10 spel. Och då får ni gilla den med 10 spel eller gilla den med tävling. Ni får inte gilla båda, alltså... hur säger jag det här? Samma person får inte gilla 2 stycken för att det liksom ska bli så här så att ni röstar lite enklare liksom än att... eller så skriver ni bara, det spelar ingen roll. I alla fall så... och sen om det blir så här och... om ni tycker att jag ska spela 10 spel istället, då kan ni välja förslag på vilka spel jag kan spela som inte jag spelat förut. I alla fall inte spelat in. Och så, jag har till exempel Surgeon Simulator, fast jag aldrig spelat det typ. Jag bara har det för att ha det, om jag säger så. Men i alla fall så, antagligen kommer jag få 50 subs snart. Och då så får ni bestämma er vad ni vill ha och kolla på. Så, bara skriva. Så syns vi nästa av Zoom. Jag skämtar bara, inte PewDiePie. Jag bara skämtar med er. Ja, men hej då.